Jag har kört fyra bakvarv här nu. Jag är ute på en fredag lunch och tittar till. Tre tvååringar där är inte Per Lennartsson som kör Finance Eldest. Senior Light körs av Erik Holm och Amazing Life av Fredrik Lennartsson. Kommer de efter första varvet här. Per sitter i ledningen med Finance Eldest. På väg in på upploppet. Och Per höll undan i spets till en seger med en längd. Ja, Per, vad säger du om den här hästen? Jag ska lägga ut ett klipp till delägaren. Ja, nej, han... Jättefin trav och allting. Han verkar ha lite temperament bara. Så vi får nog försöka tygla det lite grann. Ja. Det är ju bra att ha det, men det får inte bli åt fel håll. Precis. Att han blir lite vrång och volta med och sådär. Va? För att nu visar han lite tendenser till idag. Mm. Som sagt, han är bara ungen, så att... Vi hoppas att det neutraliseras. Vi har lite tid på oss. Ja, i alla fall någon månad. Ja, precis. Innan han blir vallack.